Tjena, tjena. Nu är det så att jag börjar närma mig 10 000 prenumeranter. Då tänkte jag att jag kan göra en liten förspecial för er. Så jag har sett och jobbat på ännu en adventure map som ni jättegärna får ladda ner. Ni får gärna spela in den och ladda upp på YouTube. Så får ni gärna skicka filmen till mig i PM på YouTube. Det skulle vara hur kul som helst att kolla på. Den här mappen är lite speciell också för att i zip-filen som ni laddar ner från länken där nere så finns det också en låt som är menad till att ni ska sätta den på repeat i bakgrunden så att ni har låten bak i öronen medan ni spelar så att det blir lite bättre spelkänsla. Och det var allt jag hade att säga. Så ni får ha det så bra, så ses vi i nästa video. Hej då!